Malmö tänker kring detta om de behöver ställa om på något sätt. Ekrem får bollen rätt på sig. Spelar Karstensson som skjuter, och vilket mål! Fram till 3-1 för Malmö som replikerar. Vidarön, Karstensson bombar in den bollen förbi en chanslös Jamal Blackman. Ja, det blev kortvarig glädje för Östersund. Man hinner ju nästan inte mer än sparka igång spelet, men den felpassningen ifrån Nouri rätt på Ekrem blev ödesdiger. Och vilket avslut ifrån islänningen. Det är absolut högsta klass på det. Och Ekrem ligger bakom 3 av 3 Malmö mål här idag. Malmö gör sin första.